Hej på er allihopa. Det här är faktiskt min första video som jag gör helt på svenska. På min YouTube-kanal My Thousand Miles TV. Och här står jag vid Sarika-fallet. Det är ett vattenfall beläget i Khao Yai nationalpark. 200 kilometer utanför Bangkok. Jag tänkte att vi kan kolla runt lite här vid Sarika-fallet och se hur det ser ut. Och sen så kan jag berätta lite mer om vad min kanal handlar om. Sarika-fallet består av 9 olika nivåer. Den högsta nivån, den 9:e nivån, ligger 200 meter högre upp än här. Och här är ett ställe där Bangkokborna kommer på helgerna för att svalka sig under sommarhettan. Men just nu är det faktiskt i december, en vinterperiod här i Thailand. Men det är ändå uppåt 30 grader i skuggan. Så att det är ändå mycket folk här som kommer hit. Och som ni ser så är folk här och badar. Mest barn som badar. Och det vi ser här, det är första nivån av vattenfallet. Så att jag ska försöka mig på och ta mig upp och se hur många nivåer jag lyckas ta mig upp till. Ja, som ni ser så är det inte så mycket vatten vid det här vattenfallet. Så att det är torrperiod, det är vintersäsong och vattnet har ju hunnit torka upp. Inte så mycket till vattenfall där borta. Lite grann där borta och lite grann där. Men folk verkar inte klaga i alla fall. De är här med familjen. Ta med sig mat, sitter och äter och har det trevligt. Som ni ser så är en brant väg upp till toppen av vattenfallet, 200 meter upp. Så att, det gäller att ha bra kondition om man ska gå ända upp. Och där ser vi skymten av toppen där, i vattenfallet där uppe. Men det är en lång väg kvar så att vi kämpar på här. 200 meter upp. Ja, hit men inte längre. Man kommer alltså inte längre upp än hit. Här är gångvägen avstängd. Och på skylten så står det, ja, no entry. Och så står det på thailändska eftersom det har hänt alldeles för många dödsolyckor här vid Sarika-fallet. Så att man kan inte komma till den allra högsta nivån utan man får nöja sig med den här nivån. Så där, om man lyckas ta sig upp för trappan som jag visade er nyss, så kommer man hit. Och här ser man stora huvudfallet. Och där högst upp är 200 meter upp från marknivån. Det stora fallet här i Sarika vattenfallet. Och där borta där står människor, där är det en stor bassäng. Vi ska dit och kolla hur det ser ut där. Så där, här har vi alltså bassängen till den stora vattenfallet. Som ni ser så är det ganska mycket folk som är där i bassängen och badar och svalkar sig. Jag skulle gissa på att det är ungefär 25-28 grader varmt just nu och väldigt fuktigt. Så att det är nog en svalkande dopp som de håller på att ta sig där. Det ser väldigt skönt ut i alla fall. Och jag har sett folk hoppa från här klippan. Och där bortom i horisonten ser vi Khao Yai nationalpark. Det är en nationalpark som är beläget närmast Bangkok. Och det är ett ställe där många Bangkokbor har sommarstuga. Och det är där som de flesta kommer under helgerna för att komma bort från trafiken och folket i huvudstaden helt enkelt. Det är som att åka till landet. Då kommer man hit till Khao Yai nationalpark.
måste se mig om så jag inte faller när jag går. Och det här är alltså min första video som jag gör på svenska. Och jag tror att jag kommer fortsätta att göra det på svenska. Och fokus på mina svensktalande video kommer att vara Thailand. Nästan ja, till 100% skulle jag säga. För det är väldigt många svenskar som kommer hit i Thailand. Läste inte för länge sedan att Thailand håller på att gå om Spanien som den populäraste, det populäraste resmålet för Sverige. Så att det är nog bara en tidsfråga innan Thailand går om Kanarieöarna som nummer ett för oss svenskar som vill åka på semestern. Så att följ gärna mig, prenumerera på min kanal och så ses vi snart igen. Tack, hej.